Fortfarande så ligger mycket fokus på coronaviruset och den kris det har orsakat i världsekonomin. Tillväxten har mer eller mindre tvärnitat till följd av reseförbud och karantän. Nu börjar sakta ekonomier runt om i världen, i Europa och USA till exempel, att sakta öppnas upp igen. Det innebär att människor får röra sig ute, butiker och restauranger får börja öppna. Det här är förstås positivt ur ett tillväxtperspektiv, därför att det innebär att tillväxten åter kan börja bli positiv, även om den kommer från väldigt låga nivåer. En sak som blir väldigt viktig för marknaden att hålla koll på är dock om det här betyder att spridningstakten ökar igen. Det kommer börsen att hålla koll på framöver. Rapportsäsongen den rullar vidare och USA har som vanligt kommit längst. Om man tittar på utvecklingen sedan årsskiftet så är det defensiva sektorer som har klarat sig bäst. Det vill säga sektorer som är mindre konjunkturkänsliga och klarar krisen relativt väl. Dit hör bland annat dagligvaruhandel och hälsovård. Tittar vi på den amerikanska marknaden så har vi också ett antal stora teknikjättar som också har stått emot krisen relativt bra. Värre är det förstås för energisektorn. Oljepriset har fullständigt kollapsat till följd av att efterfrågan försvunnit när människor inte får resa och flygplanen står på marken. Dessutom så har det gått svagt för den konjunkturkänsliga industrin. När vi gick in i det här året så väntade sig marknaden en vinsttillväxt på ungefär 10%. Nu väntas vinsttillväxten för 2020 bli mellan minus 10 och 15%. Den här veckan så finns det en hel rad intressanta makrodata på agendan. Till att börja med så kommer inköpschefsindex för både USA, Europa och Kina. När det gäller USA och Europa är det förstås intressant att se hur hårt coronakrisen slår mot ekonomin. Den kinesiska siffran blir också intressant därför att den visar hur återhämtningen ser ut 2 månader efter att landet öppnat upp ekonomin igen. Dessutom så får vi amerikansk arbetsmarknadsstatistik. På torsdag kommer nyanmälda arbetslösa, en siffra som fullständigt skjutit i höjden den senaste tiden. Och på fredag så får vi siffror över arbetslösheten. Den väntas ha stigit från drygt 4% i mars till 15-20% i april. För svensk del så har vi fått BNP-siffror för första kvartalet och de var faktiskt bättre än väntat. Dessutom har det kommit en boprisindikator som visar att prisraset fortsatte under april. Priset på bostadsrätter och villor i de 3 storstadsregionerna sjönk med mellan 2 och 4%. Ha en fin vecka!